som berättar på väldigt många håll. Just det! Vi ska ju blogga. Har du på bloggen? Oj. Jag har på blogga. Vill du ta över? Ja, visst. Bara kolla här. Bloggar ni nu? Ja. Hej bloggen. Vi är nämligen i Kulltorp. Kolla här ska ni se. Vill man vara på bloggen? Ja, de är lite förskrämda här nu. Vi bara går runt så här och kollar på alla. Oj, vad fort det går. Nu blir det rörigt för dig. Ja, du vill vinka dig. Jag hälsar till mamma om du vill också. Bra. Bra. Åh, god dag prästen. Mamma har ju blogg. Vad pratar du om? Jo, vi håller på att berätta om hur man kan berätta om Jesus och sådär. Okej. Okay. Så men lägg upp det på bloggen och så. Hej då! Kan inte alla säga, hej då bloggen! Ja. Hej då bloggen! Men vänta på tre. Hej då bloggen! Oh, bra. Bra.